Låt mig gå tillbaka till 1000 Hz här. Så där. Och nu bygger vi om filtret så att filtret blir ett högpassfilter. Hur såg högpassfiltret ut? Vi går ner till vår arbetsplatta här. Högpassfiltret såg ut så att vi har först kondensatorn och sen har vi motståndet som går ner mot ground. Vi lägger på vår ingångsspänning på den här sidan och vi mäter utgångsspänningen på den här sidan. Vad betyder det för ketsen? Det betyder att motstånd och kondensator måste byta plats. Och då kopplar jag loss både min ingångssignal, förhoppningsvis, här, och proben som mäter ingångssignalen från motståndet. Jag kopplar bort utgångsnåden också. Jag lägger motståndet exakt där, eller dit där kondensatorn satt tidigare, mellan den här anslutningen som kopplar till groundnåden och den här nåden, och så sätter jag min kondensator så här. Och nu är det lite svårt att mäta med kondensatorn i, eftersom den sitter platt mot kopplingsplattan, men jag har ytterligare en trådbygel här som jag stoppar in så att jag får kontakt med kondensatorbenet via hela den här kolumnen. Och då sätter jag på vår ingångssignalprob och oscilloskopproben där. Så det är vår ingångsnod. Och vad har vi utgången? Utgången har vi mellan kondensator och motstånd. Och det betyder utgången kan vi mäta igen på motståndsbenet. Och då har vi byggt om kretsen och kan kolla hur våra mätningar ser ut under de här förutsättningarna. Och vad ser vi? Vi ser vår ingångssignal. Det är fortfarande den här sinuskurvan som har 1 volt amplitud, 2 volt topp till topp. Justerat efter lite grann nu. Så där. 1 volt. Korsar den där linjen. Nästan korsar den över linjen också. Frekvensen. Lite högt. Men inom 1% enligt den där. Jag vet inte hur många procent off den är. Så vi har återigen våra 9 cm här. Som vi kommer att behöva. Och vi har en utgångssignal här. Vi minskar känsligheten på kanal 2 så att vår utgångssignal får plats på skärmen. Och vi ser den här bilden. Vad ser vi här nu? Vi ser att utgångssignalen har en lägre amplitud på skärmen i centimeter än ingångssignalen. Och båda signalerna står faktiskt, eller båda kanaler, på samma känslighet. Och det betyder att vi kan läsa av båda på samma skala också. Och då är utgångssignalen ett delsträck mindre i amplitud än ingångssignalen. Och vad betyder det? Jo, det här 2 centimeterna med 500 millivolt per centimeter, de är 1 volt. Men nu är det en femtedel av en centimeter längre ner, och det betyder vi har 500 plus 400, 900 millivolt. Så vi har en frekvens på 1 kilohertz. Vi har en ingångsspänning på 1 volt och ut får vi 900 millivolt. Och vad har vi för fasvinkel? Det kan vi läsa av här när våran inkommande sinus går genom noll. Vår inkommande sinus är den här till höger och till vänster om den. 2 delsträck, alltså 8 grader per liten delsträck, 16 grader till vänster ligger vår utgångssignal. Och det betyder att vi har en fasvinkel på plus 16 grader. Eftersom
Den här hela sträckan var 360 grader. En ruta är 40 grader. Ett delsträck är 8 grader. Två delsträck är 16 grader. Plus på grund av att vår utgångssignal går genom 0 genom 0 också och når sin topp innan ingångssignalen når sin topp. Om vi går till lägre frekvenser först, som vi gjorde innan, så kollar vi vad som händer vid 500 Hz. Och 500 Hz har vi här. Och vi kollar, den här gröna kurvan är vår ingångssignal. Och nu har jag sträckt den igen till 9 cm. Vi får lite spökbilder, lite slumpmässiga triggringar ibland. Stör oss inte på det. Men vad kan vi se? Vi ser att fasvinkeln har blivit större. Hur stor fasvinkel är det nu mellan våra två kurvor? Och vi kan läsa av här borta enklast. Där ser vi att utgångssignalen går genom 0, 4,5 delsträck skulle jag säga. Och det betyder att det är 40 grader som det hade varit, minus 4 grader. Så det är 36 grader. Plus 36 grader. Vad har vi för amplitud? Ingångssignalen fortfarande 1 volt som det ska vara. Utgångssignalen går till, vi kan också, ett trix kan vara att förlägga den så att de ligger här på mittlinjen. Och då ser vi att det är exakt 3 delstreck, så det är 1,6, ett delstreck är 0,2. 1,6 centimeter, i centimeter räknat, 1,6 gånger 500. 1,6 gånger 500. 6,503, 1,6 genom 2 är 800 millivolt. 800 millivolt, 1 volt in, och det var vid 500 Hz. Om vi går till 200 Hz. 200 Hz. Har vi här. Tidsskalan ändrat och så måste vi sträcka lite, så där. Nu har vi återigen våra 9 cm här. Amplituden ser bra ut. Amplituden för utgångssignalen är ganska exakt 1 cm på skärmen gånger 500 millivolt. Så det är 500 millivolt amplitud. Och hur ser det ut med fasen? Vi kollar återigen här borta och då ser vi att det är 1,5 cm eller plus 60 grader. För varje centimeter var 40 grader. Vi går till 100 Hz. 100 Hz. Har vi här. Under Hz, 9 cm. Vi kan öka känsligheten på kanal 2 lite grann så att vi ser den här signalen lite bättre. Och vi kan läsa av vad vi har för fasvinkel först. Vi har 1,8 cm eller en delsträck mindre än 80 grader och det är 72 grader. Ingångssignalamplituden ska sänka lite grann. Den har återigen kommit upp lite. Så nu har vi 1 volt, 2 cm upp och ner. Och vi kan se att vår utgångssignal är 2,8 rutor. 2,8 rutor vid 100 millivolt är 280 millivolt. Bilden blir lite fladdrig igen.
Amplituden på ingångssignalen ser bra ut. Hur ser det ut med fasvinkeln här? Och det är exakt 2 cm eller 2 graderingar, 2 skalenheter. Och det betyder att vi är på plus 80 grader. Hur ser det ut med amplituden? Amplituden hos utgångssignalen, det är alltså den här kurvan här, det är 1,4 cm nu. Så det är 140 millivolt. Kan vi se någonting vid 20 Hz? Och vid 20 Hz får vi den här bilden. Jag kan gå till ett läge mätområde. Och vi ser att vi har en ingångssignal som är fortfarande på 1 volt. Utgångssignalen är nu inte helt 1,1 cm, men mer än 1 cm. Så det är någonstans mellan 50 och 60 millivolt. Låt mig skriva 60 millivolt. Vad har vi för fasvinkel? Vi kollar här. Och då ligger vi ett halvt delsträck, alltså 4 grader över 80 grader. Och då betyder det att vi är på 84 grader. Och så kollar vi, som tidigare också, om vi inte kan se någonting vid 10 Hz också. 10 Hz har vi här. Och vi ser igen att det är väldigt fladdrigt, den här bilden. Men vi ser att amplituden hos ingångssignalen ser bra ut. Det är 2 cm, 1 volt upp och ner. Hur ser det ut med vår utgångssignal? Återigen så är det här känsligaste som jag kan ställa in mitt oscilloskop på. Och då ser vi att det är 0,6 delsträck vid 50 millivolt per delsträck. Och det betyder vi på 30 millivolt. Hur ser det ut med fasvinkeln? Den kurvan, inkommande kurvan går genom den här rutan eller den här korsningen väldigt fint. Den andra går genom ett delsträck mer än 2 cm. Här har vi haft 40 grader, 80 grader plus 8 grader. Ja, 88 grader. 1 volt. 10 Hz. Inte värt att försöka gå längre än så. Vi går tillbaka till 1000 Hz. Innan vi går till högre frekvenser. Här har vi återigen bilden vid 1000 Hz. Jag måste justera min amplitud på min ingångssignal lite grann. Så, nu stämmer det igen. Och nu går vi till 2 kHz. Har vi här. Annan tidsinställning. Och vi ser att skillnaden mellan nollgenomgångarna är 1,5 delsträck. Den går mellan 1 och 2 delsträck. 8 grader per delsträck skulle alltså betyda att det är 8 plus 4, alltså 12 grader fasvinkel. Hur ser det ut med amplituden? Ah, den kommer nästan upp till samma. Låt oss säga det någonting kring 950 millivolt. Det är inte helt 1 volt än, men det är mer än 900 millivolt. Fem kilohertz är hälften av 10 på min rattning här. Det har vi här. Och där ser vi att fasskillnaden nu är mindre än ett delsträck. Det är mindre än 8 grader. Låt mig skriva ett halvt delsträck 4 grader. Hur ser det ut med amplituden? Ah, det är nog samma amplitud. Det är 1 volt in och 1 volt ut. Och så kollar vi på 10 kHz. Det har vi här.
Och vi ser ingen skillnad med de här två kurvorna. Jag kan flytta isär dem. De ligger exakt ovanpå varandra. Vi kan inte läsa av en fasvinkel. Den är 0 grader med vår upplösning. Och det är 1 volt in, 1 volt ut. I 10 kHz. För skojs skull kan ju hända, det händer något. Så vi går till 20 kHz. Enligt teorin ska det inte hända något mer än att de här två kurvorna blir ännu mer lik varandra. Och det ser vi här. Så 20 kHz. 1 volt in, 1 volt ut, 0 grader. Så kan vi förstås gå till 50 kHz också. Vi kommer inte se någonting som avviker. Där. De ligger exakt ovanpå varandra. Och 100 kHz. Bara för att vi kan. Exakt ovanpå varandra. Bevis har vi där. Och då har vi faktiskt mätt hela kurvan för högpassfiltret också.